Vi hade en liten olycka på vägen hit. Starten blev lite tuff här. Släppa lite. Det är inget fel på tvn. Men nu har det blivit ett problem. Ja, så här kan det också vara. Och segla till Medelhavet. Nu blir ni verkligen totalt inkastade mitt i en segling här. Vi har kommit en bra bit sedan vi såg er sist. Vi lämnade er i Elbe, om jag minns rätt. Och vi har tagit oss hela vägen till Frankrike och har övernattat i Boulogne-sur-Mer och är på väg till Dieppe just nu. I ganska så... ja. Ni hör här att vi har en skotpunkt som behöver smörjas lite. Ni får tåla det. Vi har kört långa pass. Och ja, är lite trötta på all motström. Eller vi är lite trötta på all ström och tidvatten här i Engelska kanalen och ännu längre norrut. Så att vi försöker faktiskt så fort som möjligt ta oss till Brest. Så att vi kan segla över Biscaya. Men ja, haka på när vi kör det sista av franska kusten här. Hittills har allting gått väldigt bra för oss, tycker vi. Det är väldigt kul att vara i Frankrike. Köper bröd och croissanter hela tiden. Vi har haft lite problem med vår propeller. Vi insåg redan innan vi stack att den hade behövt bytas ut. Och nu ångrar vi väl att vi snålade in lite på det.
innan vi stack. Vi har märkt att vi märkte redan i Sverige när vi satte tillbaka den att det fanns liksom ett glapp mellan bladen. Men vi hoppades på att det inte skulle vara ett problem. Men nu har det blivit ett problem så att vi får se lite hur vi ska lösa det. Men i övrigt så har allting faktiskt rullat på bra. Vi tar sikte på att snart komma ur ström- och tidvattenbältet här. Vi är inte så vana att hålla stenkoll på tidvattnet utan bara kunna kolla vädret. Ja, ändå har allting gått ombord. Att komma in i olika hamnar med tidvatten är väldigt intressant. Vi kom in i Dieppe vid högvatten men visste att hamnen skulle se väldigt annorlunda ut om bara ett par timmar. Dieppe var en väldigt trevlig stad. Vi är glada att vi kom fram i hyfsad tid så att vi hann utforska lite grann. För vi visste att vi behövde ge oss av redan nästa morgon för att hinna med nästa väderfönster. Nu har jag betalat hamnavgiften och köpt bröd. Så det är så gott. Och det här, klockan är 7 på kvällen och det är varmt så att det är liksom nybakat. Och sen köpte jag en eclair också. Hoppas den är god. Nu ska vi ta och käka lite middag och sen ta en promenad runt byn här. Det såg jättetrevligt ut. Och så tidig kväll innan vi sticker vidare mot Le Havre förmodligen imorgon. Där får vi väl fortsätta äta baguetter och croissanter. Efter dagens morgongymnastik här så är det dags att fixa lite frukost.
Kolla, det börjar med att du gör massa broccoli. Vrak. Har jag ankat där? Ja, titta jag. Det är stycket. Det är stycket, ja, det skulle vi ha gjort. Några kaffe. Baguette. When in France. Vi skulle ha en här lugn och fin seglingsdag idag. Där vi bara skulle glida med vinden. Och medvind har vi, absolut, men alldeles för lite. Så vi åker motor för ovanlighetens skull. Och det verkar inte som det ska komma så mycket mer vind heller. Men nu har vi ju gett oss av så att vi får väl bara brumma på här. Med den lilla båten. Ja, det är nog precis på gränsen tycker jag. Om du kan gå upp lite så får inte bli kär. 40 distansmotor. 15 på segel. Det blir alla Kingston. Ja, vi har jollen precis här och sen har du flickan där framme. Flickan klarar vi, va? Ja. Jo då, vi ser på det här vågen klarar det. Till och med falla dit om du skulle vilja. Släppa lite. Jag kan. Då håller vi på och laddar för fullt här för att sticka iväg mot Brest från Le Havre är vi fortfarande i. Men nu är planen som så att vi kör i natt. Vid 2 sticker vi ungefär mot Cherbourg först och antingen så ankrar vi där, sover ett par timmar och sen kör vidare mot Brest eller så kör vi raka spåret mot Brest. Till Brest är det 48 timmar och det kommer vara varierande vind som det ser ut. Så att det blir spännande. God morgon. Vi har kommit en liten bit på vägen. Starten blev lite tuff här. Eller egentligen var det nog inte så tufft, men allting känns ju liksom jobbigare och svårare när det är mörkt.
Men nu går det bra. Vinden har lugnat sig lite grann. Vi har lite för lite fart. Men vi väntar tålmodigt här nu på att strömmen ska vrida så att vi får den med oss åtminstone. Så att, ja, allt gott! Ja, så här kan det också vara. Och segla till Medelhavet. Allting är bara grått. Det är inget fel på tvn. Det är så här grått. God jul alla barn. Idag är det julafton. Men Kalle Anka är inte uppfunnen i år heller. Men vi ska som vanligt titta på våra vänner kottarna. Då har vi ungefär 2 timmar kvar tills vi ska ankra en sväng utanför Cherbourg innan vi fortsätter mot Camarilla-sur-Mer eller Brest. Ja, jag vet inte om ni kanske undrar varför vi stack en så otroligt märklig tid som klockan 2 i morse. Så var det ju för att vi behövde tajma strömmen här uppe vid Cherbourg att komma liksom runt krönet. För att om det strömmar där typ 4 knop motström så hade vi kunnat stå där och tugga hur länge som helst. Så det hade vi ingen lust med och vi hinner inte runt hela vägen på den här strömmen som vi har med oss nu. Så vi får ankra ett par timmar i Cherbourg och då ska vi laga lite matlådor och städa upp lite grann och sen fortsätter vi mot Camarilla-sur-Mer vid 10 ikväll kanske. Förhoppningsvis hinner vi sova en sväng också. Vi hade en liten olycka på vägen hit. Det var rätt stökigt alltså där mitt i natten. Med ganska höga vågor och mycket vind. Och vi fick en ganska stor våg som sköljde över hela båten. Och på något jäkla vänster så har jollen måste typ ha lyfts upp. Det kommit in den här vågen in under jollen. Och fyllt upp där så att hela svanhalsen fylldes med vatten och det bara forsade ner i förpiken. Så att det var inte så bra. Så att vi har torkat upp men vi måste ju få bort salt och grejer. Så att det blir nog mitt projekt när vi kommer fram att börja sanera förpiken från saltvatten. Talking bullshit. It's hard to see you when your eyes look dull. Who's gonna save you? Who's gonna make you not blue? Not blue. Let's not talk about you. Your couch is on.
Ja hörni, då lämnar vi Engelska kanalen i 8 knop med 2-3 knops medström. Det blir jättebra. Vi ses senare. Who's gonna save you? Who's gonna make you not blue? Not blue. Not God morgon! Nu är klockan 9, eller 9:30 till och med. Och ja, natten har varit bra. Vi tajmade strömmen perfekt och fick en jäkla skjuts ut, så det var bra. Nu har vi haft lite motström, men har ändå kunnat segla på i 7 knop nästan hela natten. Och nu börjar strömmen vända, så att det är jättebra. Lite vind här bara, så vi håller på att trixa lite och fått ut båda förseglarna nu. Så hoppas vi får lite mer fart. Så att i den här takten så är vi framme i natt. Typ i 1. Det är tonfisk. Oj, eller det är fin. Där. Hej kompis! Ska du kaptena rätt oss? Ja. Ja, vi påbörjar den 3:e natten i rad här ombord, ute till havs. Det har gått väldigt långsamt de senaste timmarna. Den utlovade vinden har hållit sig borta. Så att vi har varvat motor med att sakta guppa fram på vågorna. Nu ska vinden komma här om en timme hoppas vi. Så att vi förkortar tiden lite grann. Men i början gick det så himla bra med strömmen och allting. Då såg det ut som vi ska vara framme ikväll. Men det kommer vi inte vara. Nu ser det ut som vi är framme 1 imorgon på dagen. Men jag tror vi kommer komma fram någon gång 5-6 på morgonen kanske om vi får den här vinden. Så att ja, vi fortsätter att tuta på här och hoppas vi kommer fram till Cameres-sur-Mer till slut. Men är du säker på att det är tonfisk? Ja, det är det ja. Nu ser jag. Oj, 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 oj. Ja. Fått en tonfisk med mig.
framme i Camarés-sur-Mer. Det gick ju superbra det där. Vi fick väldigt lite vind på slutet så att vi fick köra motor sista biten. Och så har vi ankrat utanför hamnen här. Och sovit ett par timmar för vi var skittrötta. Helikopter. Får vänta ut den. Ja, så vi ska gå in i Camarés-sur-Mer imorgon är tanken. Nu ska vi städa upp lite här och greja lite vad man behöver göra efter att man har kört i 2,5 dygn. Och sen handla och fixa lite och så kommer vi ta oss an Biscayabukten om ett par dagar. Men det får bli i nästa avsnitt. Jag hoppas att det blir det blir lite logik i det här avsnittet. Det kändes som vi fick ändra våra planer så mycket. Men ja, om inte annat så hoppas jag att vi ses på Biscayabukten om 2 veckor. Ha det så bra så länge. Hej då!